Danke dir. Also bitte. Nur mal. Gracias.
누구 하면 이거 왜? Ai! Como você está se jogando? Não, não, não. Oh.
Vorbild. Den här musiken står oss i kinne för alla Lombardklubb. Den har där blivit fått. Det här vill jag ha på ett här. Fy fan. Det är utsyken för att se vad jag gör. Nästa kanal ska bara spela in i Lombardklubb.